Ska vi prata om den här 1237. Som ni ser, det finns två. Det ska vara raka, inte så där lite hängiga. F av x, den är blåa. Och g av x är den röda. Vi skulle bestämma f av 2 och g av 2. Så f av 2 ser vi. Så vad vi skriver här. A. F av 2 är lika med. Så skulle vi titta på den blåa. Så om vi x är 2. Så går vi där. Så ser vi att det är negativ 2. B. Aha. G av 2. G av 2, det betyder att vi tittar på den röda. Så det är fortfarande. Vi kan gå till röda. Vi fortsätter till röda. Så ser vi att det är negativ 4. B. För vilka x är f av x och är lika med g av x. Alltså när de är lika, det betyder att de möts. Så där möts de. Den där punkten. Här möts de också i den här punkten. Så det finns två x. Så man skriver första xet då. Lika med 0. Och den andra xet. Är lika med 3. Som ni ser här. Om man fortsätter. Så, och där är det. Okej, se. Jag kan ändra denna. Jag ska göra rätt. Då har vi f av x, den blåa, är större än g av x, den röda. Det betyder att den måste vara blåa är ovanför, som ni ser här nu. Så från den punkten till den punkten, där ovanför den röda. Här är den röda. Och sen börjar röda större igen. Även här börjar det större igen. Så har vi en intervall, alltså mellan 3. Mellan 0, förlåt. Mellan 0. Och 3. Alltså mellan 0, x och 3. Kan man skriva x är större än 0. Men mindre än 3. Kan man skriva så. Ändrar denna. Där kanske. Då har vi det. Det var en fråga är f av x är mindre än g av x. Alltså den blåa är mindre än den röda. Så ser ni att i den här punkten. Ditåt. Det här är större. Alltså när x är det. Men samtidigt. När. I den här punkten. Ditåt. Så den röda. Så blir det större. Här är vi 2. X är lika. Är större. Än 3. Och x är mindre än 0. Så när det är mindre, x är mindre än 0. Så den där är större. När x är större än 3. Så den röda är också större än den blåa.